någon som fortfarande använder att. Jag vill berätta om dig, att du karvar i mig. Tappade du något? Varför skrämde du mig? Vad är det du letar efter? Oh, om jag bara visste det. Varför letar du då? Ja. Oh, de gamla jävlarna, Moritz. De är så vilda, så bohemiska. Det enda de vill är att klä ut mig och måla av mig. Följ med mig ikväll i staden. Man spelar jazz, jag drar upp min kjol så högt det bara går. En adat jazz, jag vet en höjda gång. Gift dig aldrig, Bobby. Aldrig. Varför skulle du det? Om du gömmer dig här, tar du mycket frans från din mor. Vad är det för affär? Så,